Hej mina kära vänner, idag är det äntligen dags att ta tag i projektet Mitt kontor. Här har jag ju min lilla kontorsdel och det här ska vi göra så mycket finare. Men här så har ni i alla fall en liten förebild. Så det första jag ska göra idag, det är att jag behöver köpa allting som behövs för att fixa här. Jag ska visa ordentligt allting jag köpte så att ni får se alla grejer som jag kommer använda. Det här är främst till målningen. Men först så har vi färgen. 10 liter. Jag ska ju måla i princip varenda vägg i den här lägenheten. För där är ju tapeter typ överallt som är gröna. Och jag vill ha bort dem. Så jag tänkte det är lika bra att bara köra på 10 liter så har jag liksom. Och jag tog den som heter White. För att den här NCS-koden är så här typ standard. Vad som liksom brukar vara en sån här nyans som man målar. Alltså i de flesta lägenheter. Så det fick bli den. Och jag tror också att det liksom kommer passa bra med takfärgen och så. Jag köpte även såna här kabelskenor. För att vi har ju vår nätverkskabel som går där. Så jag tänker att den biten där jag fixar nu, där ska jag sätta såna här så att det ser fint ut där i alla fall. 2 stycken maskeringstejp så att jag kan maskera vissa grejer. Jag ska vara duktig och göra det ordentligt. Jag passar på att köpa 2 också för som sagt jag har ju fler väggar att måla efter det här. En sån här hållgrej. Jag är lite osäker på om jag hade en stor sån innan så jag tänkte det är lika bra att köpa en. Och sen så köpte jag 2 såna här Paint Roller Pro till den. Jag vet att jag har 2 små roller-grejer så såna behöver jag inte köpa så jag köpte bara Paint Roller Pro. Fast liten. Och sen det allra sista jag köpte. En liten pensel. Sån här rund till att måla liksom kanterna. Alltså jag tycker det är typ så här lättare att komma åt. Och alltså så här komma rätt till och inte måla utanför med en mer så här rundad pensel. Så jag körde på det denna gången. En liten sminkpensel. Alltså jag svettar så mycket, förlåt. Alltså det är så här rinner svett längs med pannan. Men det är typ över 30 grader och jag håller på att dö. Det är fortfarande värmebölja här. Jag tror att det här är allting jag kommer behöva. Jag är ganska säker på att jag har allting annat som jag behöver hemma redan. Så det här är nog faktiskt det enda inköpet jag behöver göra. Hoppas jag. Alltså jag har varit på Biltema alldeles för ofta. Det första jag ska göra här är att jag bara ska flytta på allting. För jag ska ju måla typ från här. Hela vägen här. Till typ hit här. Så jag måste liksom maskera hela detta området. Jag har insett att det kommer inte vara det lättaste att måla här och maskera och liksom få det att se bra ut. För att den som har tapetserat här har inte gjort världens bästa jobb. Alltså jag vet inte hur bra man kan se det så här, men den här kanten är ju liksom inte rak överhuvudtaget. Det är ganska hackigt. Liksom på vissa ställen så här går tapeten liksom upp på taket. Medan på vissa är den längre ner. Och sen här nere så har man ju liksom så här. På väldigt många ställen satt tapeten på listen. Så att den hänger liksom över på själva listen. Så
Jag kan ju liksom inte, alltså jag behöver typ göra det på frihand för att det är inte rakt på ett endaste ställe. Man kan liksom verkligen se det här, för att här av någon anledning har man inte satt tapet. Så ni ser här, den hänger liksom ner över så här på listan, överallt. Så det blir lite jobbigt. Och sen så också så här runt fönsterna liksom, så har man inte satt det allra längst in, utan där är sån här rand runt om. Och ni ser här, ser man också att här har man typ skurit lite och ångrat sig, och det är inte helt rakt. Och liksom hela vägen där är också så, där är inte rakt på ett endaste ställe. Så jag tänker typ att jag får använda maskeringstejpen bara som ett skydd på vissa ställen. Och sen liksom så här verkligen i kanterna får jag använda den där runda penseln som jag köpte och liksom måla för hand. Och vara väldigt noga. Det är typ det enda sättet jag kan lösa det på. Jag kommer inte måla hela väggen ända bort där. För att det här kan inte bli ett allt för stort projekt. För jag behöver sätta mig och redigera om några dagar. Och då behöver det här vara färdigt. Så jag tänkte att jag ska måla typ hit här. Så. Och sen så får jag ta resten en annan gång. Men så att den här delen typ härifrån så är färdig. Jag tror att typ, ja men, ja. Alltså jag var typ, jag bara, ja men jag ska sluta typ där innan. Men jag tror, jag bara tar det lite hit här. För att mitt andra skrivbord som jag ska ha här är mycket längre. Och så ska jag ha skåpet och sånt också. Så jag tror att det blir bättre så. Sådär, nu har jag maskerat allt som behövs. Jag satte liksom så här längst ner med listan bara för att jag inte ska, ja, men få färg på den. Det är så lätt hänt. Och sen så har jag satt på alla liksom så här eluttag och sånt där. Så att det inte ska komma någon färg på dem. Jag har lagt ut papper här så jag inte ska stänka en massa. Och sen så satte jag också så här papper på fönsterkarmen här så det inte ska, alltså det stänker ju alltid en massa när man använder roller. Så att det inte kommer färg på det igen. Här har jag satt tejp och sen satte jag också lite tejp här så att det inte ska stänka så mycket. Och jag tänker att det här blir bra. Alltså det tar alltid mycket längre tid än vad man tänker sig där. Och det är jävligt tråkigt också. Jag har gjort mina nudlar som vanligt. Dock så har de slutat sälja nudlarna som jag äter. Så jag har lite livskris. Jag har några förpackningar kvar men efter det så är det slut och då vet jag inte hur jag ska äta. Jag har ätit de där nudlarna varenda dag till lunch i typ så här ett år. Det är så varmt idag också. Jag la precis i isbitar för drickan. De har redan smält. Men jag tror faktiskt att det kommer börja regna och typ oska. Vilken sekund som helst för det bara så här kom in massa mörka moln. Det blir jättemörkt. Jag var tvungen att tända här. För att det blir beckmörkt så snart kommer nog det blir lite svalare när väl regnet kommer. Alla kanter och så här konstiga utrymmen som här under fönsterkarmen och sånt är tagna. Så nu är det dags att gå in med rollen. Kolla, alltså det ser redan så mycket bättre ut. Bara med liksom ett lager som inte ens är täckande. Det kommer att bli så bra det här. Hej. Jag har så här försökt torka upp alla
så här spill som liksom är blöta. Det som liksom är här annars är tårt. För att jag vill inte att det ska vara massa blött. För att alltså, jag kan ju inte stänga det här rummet. Det är liksom öppen planlösning. Så katterna är ju här. Men jag vill liksom inte att de ska gå i någonting så att de får det på tassarna. Men det här är liksom tårt. Och sen där det var jättemycket färg. Jag har lagt papper och sådär så att de liksom inte ska röra det. Och sen så behöver jag gömma det här lite så att de inte pillar på det där. Det blir ju lättare sen när jag så här ska måla i sovrummet och sånt. För där kan jag ju stänga så att de inte går in där. Men här är ju verkligen så här helt öppet. Jag kan inte stänga. Och så, alltså det är så här, det är redan tårt liksom när jag tar på det. Men jag tror inte de kommer gå och stryka sig runt väggarna direkt. Jag tror nog de tycker det luktar ganska äckligt. Så de inte håller på och pillar här. Men när man talar om trollen. Siri, försiktig. Men jag... Alltså jag kommer inte kunna göra så jättemycket mer idag. Så vi ses imorgon igen när jag ska måla lager nummer 2. Jag har ju tyvärr oturen med smärta ganska ofta. Men jag har målat ett till lager i alla fall. Jag ska gå och lägga mig i sängen. Och förhoppningsvis så blir det bättre snart. Jag hade egentligen tänkt att jag skulle fixa massa i kontoret. För att jag ska byta skrivborden och sånt där. Och massa annat. Men it ain't gonna happen. Så vi ses sen igen. Här är dagens middag. Pasta med en gryta som jag gjort på vegobitar, ärtor, majs, lite krydda och massa vitlök. Inga problem, vet du. Det var nog bra nu. Ja. Jag har problem att våra sådana här sprutgrejer både fram och bak inte fungerar. Ja, till spolvätskan, ja. Ja, så här nu, varenda gång jag har tagit bilen så måste jag slänga på hela rutan typ. För att använda det. Så nu har jag tagit med mig en sån här sprutflaska. Det är för fan en jävla fitkatt som har gått på bilen. Kolla här, ska vi se loggen. Ja. Se där. Var har den kommit upp där? Hoppat ner här i alla fall. Eller nej, det är löv. Det är löv. Är inte det typ en äpple? Är det löv, Tova? Det är löv. Ja. Nej, så jag tänkte att jag ska hälla över det som är kvar av spolarvätskan. Nej. Det är barnlås på den jävlen. Mm. Så kan man liksom spruta det på rutan istället för att hälla det över hela bilen. Det är inte jättemycket kvar. Ja, men då vänder lite, ja. Sätter vi på korken, ska vi testa. Vår bil står ju under träd så att det rinner ner sånt här äckligt skit från trädet också hela tiden. Så bilen blir ju så himla skitig. Ja, ni såg det här på taket. Plus rutorna ju. Ja. Och så funkar ju inte... Ja. Spolarvätska, den spriten funkar inte. Det kommer inte ut. Sätt in den igen. Jag hörde, ska vi inte sänga den? Den är tom. Men vad ska du sänga den? Ja, okej. Okay. Ja. Så det blir ju så himla skit. Men om man typ kan... Man gör så innan och sen sätter man igång den när man kommer in. Se om det här funkar nu då. Åh nej, det är ett kryp där. Nej, så jag bara... Du dödade den. Där. Sebbe ville till affären och handla några grejer så jag hängde med för att jag är på jakt efter nyheter bland snackset. Tyvärr inte jättelyckat idag heller. Jag hittade en nyhet, ProPod Delicatobolla, så jag är så upptaggad på att testa den här. Men det ska ju finnas en dricka och en så här bar som jag också vill testa för jag är ju besatt av Delicatobolla. Alltså så här, jag har aldrig tyckt om chokladbollar förr.
Och jag gillar inte kokos, men alltså jag älskar delikatobollar, så jag vill jättegärna testa de andra två, men de fanns inte. Så det blev bara denna. Och sen så är det massa andra snacksnyheter också som jag vill köpa till vår livestream. Men de kommer aldrig till affären. Så det är lite tråkigt. Alltså det var så dumt, jag var ju på Väla i lördags. För att jag var och köpte byxor. Och då skulle jag ju, jag skulle kolla att, alltså hemmakväll är inte så bra, där är typ aldrig någonting. Men jag skulle kolla Pressbyrån, för där hade jag kunnat vara lite mer grejer. Men det gjorde jag inte. Men jag får typ göra det någon annan dag. För jag vill så gärna testa det nya Maraboet. Sen är det några andra grejer till som jag också så här väldigt gärna vill testa. Sen har vi jättemycket, alltså jag ska visa er. Vi har ju snacks i det här skåpet. Och alltså kolla här. Allt det här är bara för nyheter som ligger här och väntar på att vi ska testa. Här börjar bli väldigt fullt. Ska vi inspektera det här lite tillsammans nu? Det är lite svårt att se för att det har ju blivit lite mörkare nu. Men jag kollade innan det hann mörkna, och det såg faktiskt bra ut. Så alltså jag tror att jag är nöjd. Det här är 4 lager. Och det känns ju verkligen som att det är många lager liksom. Det borde vara bra. Jag tycker det ser bra ut. Faktiskt. Här ser ni skillnaden. På tapeten och nya. Så här, jag råkade köpa fel färg. För jag skulle egentligen köpa den som heter antik vit. Och inte bara vit. Men när jag var på Biltema så hade de bara den vita. Där fanns ingen antikvit överhuvudtaget. Och så visste jag att jag hade tagit en screenshot på den jag ville ha. Men jag hittade inte den screenshoten bland mina bilder. Så jag bara, ja men det måste ju vara den här, för det här är den enda vita som finns liksom. Så köpte jag ju den. Men sen så insåg jag ju att det var fel färg. Så den som är antikvit är ju lite mer en varm vit färg. Den är verkligen så här den här standard nyansen som målas i alla lägenheter. Så här, nybyggda lägenheter, eller om de målar om och målar vitt, så är det den nyansen. Den här är mycket kallare, det här är mer en grå vit. Nej, den är inte grå. En kall vit nyans. Men alltså jag tycker ändå det blir bra. Det ser ju liksom bara typ lite mer sterilt ut. Men det ska ju liksom inte bara vara så här. Utan här ska ju vara mer grejer. Här ska vara mer dekorationer. Mer saker. Och när de grejerna kommer på plats så ger ju det färg och massa intryck. Så det kommer inte se lika sterilt ut då. Men tanken var i alla fall den antikvita färgen från början. Följ mig! Jag ska låta färgen här torka 100%. Här är ganska icke-torrt ännu. För jag tänker att jag ska återanvända de här maskeringspappen. Men jag ska fortsätta med målningen. Så nästa grej blir att maskera den här delen. På lördag tror jag. Maskera den här delen och så måla väggen här och väggen här. Så det är gjort. Och alltså jag har ju en hel rulle så här. Men jag tänker, alltså jag kan ju återanvända de här igen. Tills de liksom så här går sönder. Och sen kan jag ta nytt när det behövs. För jag ska ju ändå måla väldigt många väggar här. Så jag kan lika bra ta vara på det så mycket som jag kan. Men här har vi det. Helt klart med målningen. Så kommer jag tillbaka imorgon när det är lite ljusare. Så ska vi inreda här. Det första som jag tänker att jag ska göra idag. Det är att ta bort maskeringen från marken nu. För nu har allting torkat. Jag ska bara ta bort det här. Så har jag en sax också. Så att jag kan. För jag behöver.
klippa loss det här för att jag vill inte ta sönder det för mycket. Och så här viker jag in alla kanter så det inte är något klister som fastnar. Jag måste filma med mobilen också. Laddat upp här med lite sladdkabelgrejer som jag ska sätta längs med listen så att jag kan få in nätverkssladden i såna här så att den liksom inte så här ligger på hela golvet. Jag vet inte riktigt hur vi har tänkt att vi ska... Jag tror vi ska flytta vår router från liksom där till och sätta här så att vi inte behöver... Har sladden gå här i alla fall. Och så kan den bara gå liksom i väggen här. Och sen ut i hallen. Upp i taket. Och in i kontoret där. Men Siri. Golvet är nytorkat. Så självklart sätter hon sig där. Och det bara fastnar en massa katthår överallt. Och det blir tassavtryck överallt. Skitsamma. Idag så kommer jag ju bara sätta de här där jag har målat, för jag behöver ju måla resten också för att kunna sätta dit dem senare. Jag hoppas att de här i alla fall, kabelkanal heter det, de här är bättre, för vi hade ju från Ikea i vår förra lägenhet, men de ramlade fan av jättesnabbt, så de var inte så jättebra, så jag hoppas att de här håller bättre i alla fall. Min tanke är ju att sätta dem liksom på själva listen. Så kanske typ så här ovanpå eller på sidan av listen. Jag vet inte riktigt. Vi får se vad som blir bäst. Det är så himla mörkt idag. Lampan gör inte så himla mycket. Men jag hoppas att ni ser tillräckligt i alla fall. Det här ser lovande ut. Så det är bara så att man tar av den här på baksidan. Och sen kan man liksom klistra fast. Jag tror att det blir att jag sätter den på sidan av listen. Den får inte riktigt plats ovanpå. Det verkar vara väldigt bra klister på denna. Så ska vi stoppa in sladden här. Kolla så bra det blev. Alltså man ser ju knappt det. Om man bara så här, ja, går förbi och inte kollar jättenoga så tänker man ju liksom inte ens på att det sitter någonting. Så jävla nöjd. Det är verkligen ett sånt tecken på att man liksom börjar bli gammal. Det är när man blir helt exalterad över kabelhantering. Men alltså det gör verkligen så himla stor skillnad. Alltså sladdar är ju djävulens... påfund, liksom. Det är så skönt att liksom hitta bra kabelhantering och liksom så här, sätta upp det ordentligt längs väggarna så att inga sladdar liksom ligger på golvet. Det är ett stort plus också när man har djur, för särskilt håriga djur, när det liksom kommer hår och sånt överallt, för det blir så jobbigt när man ska städa. Och det ligger massa sladdar överallt för det samlar sig i sladdarna, och när sladdarna liksom bara sitter så här, är dolda, så är det också så mycket lättare att städa. Och det är tummen upp. Innan jag kan flytta på det här måste jag ju ta bort alla de här grejerna. Så kan man kanske flytta över det utan att behöva ta ut alla sladdar.
Här kom datorn. Så behöver jag sätta ett stöd där. Jag sätter så här fake ben. Jag håller upp det hålet här då. Alltså jag blir missnöjd med skrivaren. Jag tror inte jag ska ha den där. Men den får stå där så länge. Så jag har jag behöver en längre USB-sladd till den. Om jag ska kunna ha den där jag troligtvis vill ha den. Men den tar liksom upp alldeles för mycket plats på skrivbordet. Och jag har ju tänkt att jag ska ha... Alltså där inte datorn står, där ska vara typ så här. Om jag håller på med min junk journal, ska kunna sitta med det. Och där är inte riktigt plats till det då. Och sen så har jag även tänkt att jag ska ha min symaskin där. Om jag sitter och syr så ska det vara där. Och den får heller inte plats om liksom skrivaren står där. Ni vet vad det är dags för. Nudlar. Alltså jag vågar inte chansa. Jag vill verkligen inte spilla på min tröja som ett litet barn. Jag är lite så här kluven med hur jag ska göra med kallaxhyllan för att jag har massa skit i den. Och vi får se. Nu fick jag en idé här. För där ligger massa grejer och jag vill liksom inte ha det framme, men jag har inte så här något ställe att lägga det på. För att jag har ju liksom inte all förvaring som det är tänkt sig, utan det är sånt som jag liksom kommer skaffa successivt. Men jag kommer på det att nu har jag ju den Alex Hortsen, så där kan jag lägga ner massa grejer. Det kan ju bli bra faktiskt. Så jag tror nu jag kan få plats med det mesta där. Sen får jag bara hitta någon random låda och lägga det andra i. Men jag vill liksom inte ha massa saker liggandes framme där. Det har liksom bara blivit så för att jag har behövt vissa saker och så har jag packat upp det. För att ha läggat det i flyttlådor och då är det skitjobbigt att hitta saker. Så har jag bara lagt det där och så har det liksom ingen bra plats. Alltså jag känner mig lite missnöjd med färgen om jag ska vara helt ärlig. Men jag tror att det kommer att bli bättre sen, för just nu är det så himla kallt liksom. För det är inte så mycket grejer och liksom allting är verkligen vitt. Liksom alla möbler, väggarna, allting. Men när jag sätter dit mer dekorationer, lite växter och sånt här, så kommer det komma in lite mer färg. Oj vad jag ryster kameran. Så tror jag att det kommer se bättre ut. Och sen tror jag också det är en sån här vanesak, för nu är man liksom van vid den här gröna tapeten. Som också så här, alltså jag tycker den är jobbig att titta på för det är en massa så här löv i mönstret liksom. Så jag är så himla van vid det intrycket nu. Och sen så liksom har man nu en helt neutral vägg med ingenting, så... Så känns det som att det inte är någonting. Bara för att jämfört med det här så är det här väldigt mycket. Alltså så här, jag är inte ett fan av att ha massa saker framme. Jag är inte ett fan av massa olika färger. Alltså så här, jag tycker det är jättefint att titta på. Alltså om jag ser bilder från andra som har det så och har massa grejer. Och ja, jättefint. Men jag kan inte ha det så i mitt eget hem. Jag behöver ha liksom... Ganska minimalistiskt och praktiska skäl såväl som liksom estetiska skäl. Men liksom så här, det är så jobbigt att städa när det är massa saker överallt. Så jag vill inte ha så mycket saker. Och sen så tycker jag det är så jobbigt när det är grejer överallt. För att varenda liten grej som är framme är liksom ett intryck. Och det är jobbigt
för min hjärna. Och jag blev också så himla lätt distraherad av grejer om det står saker överallt och det är mycket färg och sånt här. Så jag tycker om när det liksom är lite och minimalistiskt. Min tanke i framtiden är att köpa en träskiva. Typ som den här hyllan. Som är lite bredare då och liksom såga till. Och sen liksom lägga ovanpå. Så här. Som ni kan se så ser man ju liksom så här. Alltså det här är egentligen ett skåp som är till, som man ska ha liksom ovanför tvättmaskinen. Men så har jag gjort om det lite. Så man ska egentligen inte kunna se det här. Men det gör man ju när den är här nere. Men jag tänker om man sätter en skiva så här. Som är rätt storlek. Till skåpet. Och sen sätter på några fina handtag eller någonting. Så blir den lite bättre. Så blir det också en liten skiva där uppe på. Och så kan det vara snyggt att få in lite. Alltså någon trädetalj så. Så att det är någonting annat än bara liksom vitt. Det är även där på som jag tänker att skrivaren liksom får stå. Nu når ju inte skrivaren alls till varken datorn eller uttaget. Men jag tänker att den står bra där. Så får jag ju liksom fixa lite bättre sen. Jag har verkligen bestämt mig för att den inte ska vara där. Kul! Jag måste även sätta fast min mikrofon här. Men frågan är om jag kanske ska ha den på andra sidan. Eller? Jag vet inte. Nej. Jag tror jag har den här som jag har haft innan. Jag vill inte ha den allt för nära datorn heller. Typ här. Där nu går. Det är ju inte det vackraste här i världen. Men jag använder ju faktiskt den här jättemycket. Så fort jag liksom gör en voiceover så använder jag ju den mikrofonen. Så den får ju faktiskt så glatt sitta där. Och det var det här jag menade med att här bara ligger grejer överallt. Men de här tänker jag i alla fall att de får stå här på skrivbordet. Jag använder ändå det ganska mycket. Så vi har liksom alla mina pennor. De här använder jag ju allra mest. I den översta här så tänker jag att jag ska ha lite sygrejer och typ virkgrejer. Så är det liksom lättåtkomligt. Och om jag sitter här och syr så har jag liksom nära till det. Jag har ju den här uppdelaren som jag har köpt på second hand en gång i tiden. Och den tänker jag blir jättebra till att liksom dela upp lite saker. Sådär. Så här blev denna lådan. Här är inte så jättemycket saker nu. Men jag har ju fortfarande inte så jättemycket sygrejer. Jag har ju inte ens skaffat mig en sax än. Men det kommer. Nästa låda. Får typ en låda med bara så här viktiga papper som jag inte riktigt vet vad jag ska lägga. Alltså ibland så får man ju bara så här vissa saker som man bara, jag vet inte vad jag ska göra med det. Jag vill typ inte slänga det. Ja. Så jag bara lägger det här. Jag borde gå igenom det också. Och liksom, ja, kolla igenom det noga. Det är saker jag kan slänga med och kan inte göra det just nu. Så jag bara så här lägger ner det här. Ett till papper. Och sen så har jag bara så här typ, oj. Här har en massa grejer. Målarböcker. Skit. Det får också ligga där. Ännu mer skit. Den kan faktiskt ligga här. Här är lite symönster och jag har faktiskt en hel låda här med alla mina tygor. Och sen så har jag även lagt tidningar och mönster här. Så den kan flytta in här också. Ännu mer papper. Ja, idag. Så den här lådan är ju inte jättekul. Sen så kommer vi till en sån här som är djupare. Så här tänker jag att jag ska ha kameragrejerna. Jag har ju massa sladdar och sånt här. Kamera och objektiv. Så det blir väl perfekt att lägga ner alla de grejerna. Där. Så har jag det samlat i alla fall. Så behöver jag inte så här springa runt och leta som en dåre. När jag ska ha grejer. För då vet jag att allting det ligger där i alla fall.
Jag håller mig fortfarande fast för den här kameran som inte har funkat på hur många år som helst. Semma slog den i golvet en gång och sen så gick den helt sönder så den funkar inte. Men jag har fortfarande kvar den. Jag älskar den här jättemycket, den var skitbra. Innan den gjorde sitt. Sen har jag förresten hittat den här muffen till kameran. Nu har jag ju en annan. Men tanken är ju att jag ska laga den här. Den lägger vi också där. Vi har min systemkamera. Den använder jag ju ibland. Inte jättemycket för jag fotograferar inte så mycket. Sen så har vi min gamla vloggkamera. Den jag använde innan jag skaffade den jag har nu. Den här använder jag ju typ aldrig mer. Men alltså ibland så kommer det bara så här. Jag ska göra någonting. Jag bara får för mig att jag ska göra något projekt eller någonting. Och då kommer jag behöva det. Och då ångrar jag mig. Om jag typ skulle sälja det eller någonting. Sen så har vi ett till objektiv till den här kameran. Och det här objektivet använder jag mycket. Så fort jag liksom filmar någon short eller så här som ja, jag inte vill ha vidvinkel på så använder jag det objektivet. Så det ska jag inte göra med. Sen så har vi ett annat objektiv till min systemkamera. Alltså så har jag blivit av med alla så här lockor som tog objektiven. Det är inte så jävla bra. Men jag vet inte vad jag riktigt tror jag har lagt dem. Och sen så har vi det här stativet som har gått sönder så det funkar inte så jättebra. Men det funkar lite i alla fall. Så den kan också ligga där. Nej men kolla här. Ser inte det här bra ut? Ja, mycket bra. Stäng vi den. Jag ska även sätta i ordning skrivbordet i gamingrummet. Sängens plats. Den är väl för stor på den här, eller? Nej. Det funkar bra. Jag tänkte att jag skulle göra en sån här smart lösning med förlängningssladden om jag kunde få i den här på någon vänster. Åh, klart ska inte det gå. Harje. Snälla Sebbe. Åh, jobbig. Okej, jag kan göra så. Jag vill liksom ha den här i det här hålet så kan alla andra sladdar komma upp där liksom. Så blir det skitbra. Så ska jag koppla in alltså. Hoppas sladdar. Hoppas sladdar. Lampan också kanske. Nej, det var inte fler uttag. Vi kopplar in den också. Nu blir det rosa. Du kan också köra över så. Men det gör jag inte, Sebastian. Den ligger här bakom. Mm-hmm. Då ska jag koppla in skrivbord eller tangentbordet och musen. Ja, det hade du fått göra innan du satte in datorn. Ja. Eller nej, där är utrymme där. Ja, det är två uttag där uppe. Mm. Det funkar ju. Men då kan du inte säga det där. Nu ska jag ta det från det här hållet. Ja, precis. I love you. Nej, men okej då, jag ska göra dig. Nej, det var det jag sa ju, jag visste. Sälta! Wow, du vänt på mig. Ja, det vill jag göra. Men gott, du lyckte i munnen. Va? Det är det monster? Ja, det kanske det är. Så det är min musmatta. Vovmusmatta. Nice. Den har jag fått låna, för det var någon som spydde. På min andra musmatta.
Jag ska köpa ny mössmatta nu. Och det var inte en människa. Vadå? Som spydde på mössmattan. Nej, men jag tror de tror det. Man vet aldrig. Jag ska köpa, har du sett den jag ska köpa? Ja, det har visat mig. Ja. Så har vi min lilla gaming setup här. Alltså jag behövde inte så mycket plats, så det var ju mycket bättre för mig att ha det här lilla skrivbordet här inne istället. För jag behöver liksom bara det här. Och ja, jag sitter inte här särskilt ofta för jag har inte så mycket tid till att spela. Men om jag vill spela så finns det här. Alltså jag önskar att jag så här hade kunnat alltså så här verkligen typ platsbygga allting. Det hade varit så jävla mycket snyggare. Men ja, inte gonna happen. Om jag blir rik någon gång kanske vi kan göra det. Annars så får det vara så här. Men nu så ska ni faktiskt få lov att se slutresultatet. Och sen så tänkte jag även så här visa er lite vad mina tankar är. För att det är inte helt 100% färdigt. Jag tar allting här lite successivt så att jag liksom så här verkligen får känna efter vad jag verkligen behöver. Och sen är vi liksom heller inte gjorda av pengar. Så vi kan liksom inte köpa allting på samma gång. Utan ja, vi tar det lite så här månad efter månad och liksom bygger på det som redan är där. Men så här ser det ut på långt håll nu. Och som jag har sagt innan med Kallax-byrån så ska det ju på en baksida som jag ska bygga här. Så att det inte är öppet. För att jag tycker inte det är särskilt fint. Så det kommer med se ut som en typ väggscen. Och sen så ska jag ju sätta såna där lådor i alla dessa här. Och de här, jag vet inte om jag har visat dessa, men de är inte nya, för jag hade de här på mitt rum hos mina föräldrar i en Kallax-hylla där. Men de skulle typ slänga det. Så de tömde dem och så lämnade de dem här hos oss, och det var perfekt för jag behövde såna här. Så här har jag liksom så här gående grejer. Och sen så ska jag ha andra grejer här. Men tanken är att det liksom ska vara stängt. För att jag gillar inte riktigt hur det ser ut när det är så här. Så har vi min lilla kontorsplats här. Och här spenderar jag ju väldigt många timmar i veckan. Det är här jag redigerar. Här har jag tänkt att jag ska köpa en sån här grej som datorn kan stå på. Som också har så här liten låda och sånt. Där jag kan ha typ de grejerna och sånt i. Så att allt inte är framme. Det tror jag blir jättebra. Här börjar jag dekorera lite med en växt och lite ljus. Jag har typ aldrig det här fönstret öppet. För att då hör jag allting där ute. Och vi bor precis emellan tre skolor typ. Så att alltså det är sånt jävla liv där ute. Så det går inte att ha öppet om dagarna, för att då kan jag inte koncentrera mig. För det är liksom så här 20 000 barn som bara vrålar. Som tur så är det väldigt bra isolerat. Så bara man stänger så hör man typ ingenting. Så jag har typ aldrig öppet där. Så därför kan jag ställa lite grejer där. För ja, det går inte att ha någonting i fönstret om fönstret är öppet. Sen här tänker jag att det här är min lilla så här pusseldel. Här kan jag sitta med min junk journal. Jag kan plocka ut min symaskin. Jag har symaskinen här inne i det här skåpet. Där inne står den, så kan jag bara plocka fram den. Och sitta här och sy, och så har jag liksom gott om plats. Och sen så har jag lite så här skit här. Här har jag också massa grejer. Jag har typ mina klistermärken och typ tejp och sånt. Jag satte mina böcker där. Tänkte det kunde vara lite trevligt, få in lite färg. Det här är alla böcker jag inte har läst än. Jag är snart färdig med boken som jag läser just nu. Och efter det ska jag läsa lektioner i kemi, har jag bestämt mig för. Jag satt skrivaren här, och som sagt, jag vill ju sätta på en skiva här på. Så att det ser lite trevligare ut. Dekorera lite med mina legoblommor. Så det ser ju lite tråkigt ut nu när allting verkligen så här är samma nyans. Men ja, efterhand så kommer det bli lite mer levande här. Och just det, jag glömde säga det, men det finns såna här vad heter det? Anslagstavlor typ från Ikea. Som jag vill ha en där. Som man så här kan sätta på massa saker som är magnetiskt. Som man kan sätta pennor och saxar och sånt där. Tänkte jag. Så man får bort lite från bordet. Och att förvaringen då är på väggen istället. Sen så vill jag väldigt gärna ha en lampa. Typ där. Som kan stå där så att det kommer liksom ljus ner hit. Men även liksom resten av rummet. Så det har jag tänkt att jag får införskaffa mig. Som också så här är RGB. Så man kan ändra ljuset på den också. Och jag målade ju hit här. Så jag ska ju maskera och måla den här biten
här. Det är nästa projekt. Och liksom få ordning där. Men vi har kommit en liten bit på vägen i alla fall. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar allt annat som ska göras här. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon. Så ses vi i nästa. Hejdå!